Hallå. Tjena. Hej. Hur mår du? Ja, bra. Det är måndag. Jag har haft lite semester i helgen. Mm. Hälsa på bekanta och så där i Skåne. Och ja. Det har ju inte du gjort. Nej, jag har spelat. Du har spelat Battlefield. Battlefield. Mm. The Turd Sandwich, som folk säger. Ja, bajsmackan. Från söder. Från söder. Du har ju spelat typ 30 timmar i det här. Mm. Vi hade ju mycket och, i förra veckan. Vi la ju upp bland annat Pokémon-videon i fredags. Så därför höll vi lite på den här videon. Ja, vi ville ha lite mer tid med det bara. Ja. För att efter launch-patchen så har det ju blivit bättre. Men jag kan ju säga så här att när vi har Gold Edition. Gold Edition kunde man spela en vecka innan. Alltså den 12:e blev det väl? Ja, 12:e. Ja. Och då var det ju verkligen en turd sandwich. Mm. Det var ju helt ospelbart. Saker funkar inte, det var buggigt. Ja, det var kraschar och du kunde inte spela. Det var bara... Jag hade ju inte förväntat mig någonting annat heller. Mm. Spelade, men det var ju under premissen att det kunde ju bara krascha under vilken när som helst. Mm. Och sen då efter det på lördagen så blev det bättre. Mm. Och den veckan som har passerat fram tills dess så har de korrigerat, fixat, donat med grejer som har behövt ordnas. Mm. Och reaktionen har ju varit att de har ju reagerat väldigt snabbt. Mm. Så den biten är ju lovande för de framtiden. De släcker eldar så det bara... Ja, så det har gått fort med de åtgärderna som var helt kritiska för att det ska... Spelet ska gå eller funka. Mm. Och sen på launchpatchen den 19 nu i fredags. Efter det så har det ju varit mycket stabilare. Mm. Men det är det minsta man kan begära ja. Med ett spel av den här sorten. Jag har ju tittat lite på gameplay här. Du har ju spelat in en massa gameplay. Mm. Så vi har suttit nu här på morgonen och tittat på mycket av det och diskuterat igenom. Mm. För jag har inte spelat där. Jag har ju läst mycket om det som det står. Och det kan vara ett problem också att man läser. Ja. Och så gör man en åsikt utan att veta hur det är. Som i fallet med till exempel Cyberpunk. Mm. Alla trodde att det var helt toktrasigt. Men det gällde ju mest kanske PS4 och Xbox One. Mm. Och då färgade det allting. Ja. Så skulle det inte vara. Men det är lätt att få en åsikt på, baserat på vad någon har sagt. Det här är dåligt. Ja. Det blev ju tyvärr ett av de mest nedröstade spelen på Steam. Mm, precis. 30 000 negativa recensioner. Och ja. Det känns ju lite orättvist. Ja, det blir ju lite så på grund av att det är ju mycket att jobba med här. Mm. Det är ju inte ett komplett färdigt spel, ska ju gudarna veta. I varje fall inte för dem som är vana vid ett high-end FPS. De som har spelat allt från 1942 och fram till nu och kan det här. Ja, de är inte nöjda. Nej. Jag skulle nog specifikt säga att PC-spelarna är nog de som är mest brända här. För att det finns väldigt lite leeway där. Alltså det finns de som spelar på konsol, ja de har en uppsättning. Det är så det här är. Mm. Det funkar på det. Men på PC ska det ju finnas i varje fall lite... upp och ner där och det finns ju massa inställningar och sånt där men det är väldigt lite du kan göra med att säga frames per second. Det spelar inte så stor roll vad du kör du low bara för att tjäna de här extra och försöka komma över 100 FPS 100 jag menar det är löjligt 30-80 som knappt går över 100 till low är ju bedrövligt. Och så ställer du på ultra och så tjänar du då 20 typ. Eller du förlorar 20 frames liksom. Ja, du kommer ner kanske till 70 på 30-80 kommer du till 70 FPS. Ja. Kanske 60 ibland kan det dippa som bara den. Och så jag stannar någonstans på high. Det är nog mycket det här med 128 spelare. Ja. Som gör att det är taxing på hela processorn, hela alltså rendera allt det här, det tar liksom prestanda. Ja. Precis. Jag vet inte om spelet tjänar på att vara 128 eller 64 mot 64. Mm.
kanske bara en, du vet, en vanesak också. Det är svårt att se vad de hade för, vad de har för vision för det här spelet i framtiden. Mm. Så som det ser ut nu så är det bara, det, är så, det, det blir fokus på vehicles. Det var det jag nämnde. Mm. Så här, man kan kalla in vehicles om du är långt, långt bort. Mm. Och du inte har vehicle eller du kan toppa in i någonting. Då måste du kalla in ett så du kommer till. Den droppar liksom. Ja. Mm. Och då vill du komma dit, komma in i action, inte förlora så mycket poäng. Du vill ju liksom expa då, så att du kommer upp. Men vid tillfällen så kan du ju stå och kan du alltså gå och springa liksom i flera minuter innan du kommer fram. Det måste finnas en, någon slags åtgärd där. Och jag vet inte hur de ska göra det med såna här enorma banor. För att annars måste du ta in mer vehicles och vehicles idag är för helt overpowered. Ja. Vansinnigt mäktiga. Man vill ju inte ha så här 128 vehicles på banan. Nej. Så att det blir ett fordonsspel. Nej. Och vi vet ju att spelar man till fot så brukar folk samlas på ungefär en plats. För det är där saker händer. Ja. Då kommer ju liksom banan i det stora hela vara ganska outnyttjad. För folk samlas på olika spots. Mm. Jag antar att det är så. Ja, och då finns det ju två. I det main game då, det finns ju tre stycken olika Game modes, ja. Mm. Och då är det ju All Out Warfare och sen är Hazard Zone och sen Reported. All Out Warfare eller Warfare är ju det som är the main game. Och där finns det två stycken modes. Det är Conquest och det är Breakthrough. Mm. Och här tycker jag att Conquest är den delen som är absolut minst rolig. Det är en vanlig Capture the Flag, va? Ja, man ska typ ta baserna. Ja, så är det då kanske en 8 stycken olika punkter. Och så börjar ett lag på ena hörnet och ett lag på andra. Och sen efter det, efter den initiella loadouten, om man säger, eller spånen, så är det bara ett fullkomligt kaos över hela. Och i och med att banorna är så stora och det är så mycket olika vehicles, det är flying, det är snabba marktrupper, snabba liksom bilar, allt möjligt, då kan du liksom enkelt ta det förbi alla linjer. Visst, det ska man ju kunna göra, men i och med att banorna är så enorma så blir det så svårt att hålla något med det. Du kan bara springa så helt plötsligt bara skjuta någon i ryggen. Okay. Nu när vi kollar på gameplayet så känns det ju rörigt det här. Ja, och det vi tittade på där, det är ju den moden som jag tycker är bättre lämpad, och det är Breakthrough. Då är det liksom två stycken clashes, två krafter som möts varandra liksom. Det är bara en armé därifrån, en armé därifrån. En spelar offensiv, en spelar defensiv. Ja, precis. En ska försvara, en ska attackera. Och då blir det mer kontrollerat. Mm. För då är det bara två punkter du ska ta taget. Mm. Och så vet man liksom lite vad folk är. Jag tror det städar sig lite naturligt, för att det här är min punkt, den här måste jag försvara. Där kommer de ska ta sig in liksom. Ja. Mer strategiskt. Hur ska vi ta oss in och ta dit? Ja, men vi flankar dem. Bla, bla, bla. Ja, lite så. Jag tror det blir ett naturligare spel i den här typen av... Ja, i varje fall när det är sån enorm karta. Mm. För att jag vet inte riktigt hur man ska kunna få bukt på det där att folk bara är överallt. Mm. Det är väldigt svårt. Det blir ju svårt kanske, och hur löser de det där? Nej. Balansen liksom. Precis. Balans, antal player, hårdvaruresurser, nu när vi får testa på miljoner maskiner, kartstorlek etc. etc. Det här är någonting de får jobba på. Ja. Men det finns ju en oslipad diamant där. Precis. Sen så har vi ju vissa grejer. Vi såg vissa buggar här. Ja. Det kan jag leva med. Ja. Att någon klippar in i väggen ibland. Eller vi såg två soldater som bara flög så här, precis som det var anti-grav gun. Ja, precis. Liksom sånt kan man leva med. Det såg väldigt väldigt fint och obuggigt ut. Ja, så sett. Den faktiska fundamentala gameplayet. Ska man nog gå in på detaljer här? Ja, men det finns ju hur mycket grejer som helst som skulle kunna vara mycket bättre. Networking. Alltså, nätverksdelen är ju inte helt grejt. Lite lagg. Det är ju massa sånt där. Ljudet är väldigt problematiskt. Höra steg och sånt där. Det är liksom lite överallt. Jag spelar ju medic då hela tiden. Jag spelar en specialist som är medic, och det här kan vi gå in på närmare sen. Hon heter Falk och har en syringe då. Så hon är den enda som har en sån här syringe då. Mm. Men det är också det enda hon har som är unikt. Och det är ju det som är problemet med spelet, i varje fall i Warfare. I All Out Warfare. Det blir inte så unikt då. I varje fall då när man ska ressa folk till exempel. En bok där du helt enkelt inte kan ressa dem. Och ligger nära en vägg. Mm. Ja, står där och bara, nej. Färdig med det. Alltså, det är ju en
fundamental grej som kan man inte, ja, som kan man inte fixa. Nej. Det där är ju vansinne. Om vi tittar så här på buggarna, de kommer ju bli fixade. Det här kommer ju bli fixade. Ja. Men det verkar som det stora problemet här, det är ju att det saknas grejer. Att folk har gjort sig vana vid att få vissa saker i de här spelen. Vi har ju till exempel inget scoreboard. Nej. Vi har inget klasssystem. Vi har inga leaderboards, alltså globala leaderboards. Vi har ingen single player story eller campaign mode. Nu läser jag från Forbes lista här. De gjorde en lista. Det är färre kartor. Det kan man ju leva med kanske. Fewer in-game assignments. Less character customization options. Mindre än BFM. No profile progress stats. Och stats in the menu. Alla de här grejerna, det är jättebra att du tar upp de här grejerna, att du har den listan där. Det här är ju lite sanning med modifikation, får jag ju lov att säga. Visst, det är färre kartor i sin helhet, men då ska man ju komma... De är större. Ja, de är större, men du ska... Ja, precis. Så att det är ju banor i banor i vissa fall. Men oavsett, sen har du ju då en del som heter Portal. Mm. Och Portal är väl det som kanske har blivit... Det är som Forge i Halo. Man kan skapa sina egna... Regler. Ja. Och banor i sig kan du inte skapa, men du kan ju skapa i varje fall reglerna som ska innefatta den banan. Och i Portal så kan du spela ifrån, vad är det, Bad Company, Battlefield 3. Och det finns ju banor ifrån de spelen också. Så de är ju tillagda också, inte allihopa, men det kommer ju säkert fler. Så där finns det ju hur mycket som helst att för communityn att göra, och det tror jag att... De måste ju få folk att betala för DLC:n. Ja, precis. Första året för Gold Edition i varje fall så är det väl ingen tillägg. Jag vet inte hur det är nu med om det är betald DLC eller om de ska köra som vägen med Battlefield 5. Jag har ingen aning. Just det. Så det blir där. Förhoppningsvis blir det väl inga DLC utan att de bara fortsätter att bygga på det. Att du får de här grejerna. Även Portal har ju fått lite skit på sig. Och det är det att många kör XP farming. Det fixar de ju bara någon dag. Gjorde de det? Ja. För att folk gick ju in, de skapade en bana med bottar som alla hade typ en sked. De hade inga vapen. Ja. Och så hade de ingen HP. Och så går du in där som ett team. Superbuffad. Och så skjuter alla de här. Så när folk tänkte, ja kul, jag kan gå in på den här servern. Ja. Fanns inte plats på teamet. De kommer in och blir ett offer med en sked liksom. Ja, alltså det var ju bara... Folk bara fattade ju det direkt. Att man kunde bara gå in och XP-farma. Så. Men det korrigerades ganska raskt. Man får ingen XP där nu, eller hur? Nej, precis. Ja, du kan inte göra på det viset längre. Just det. Nu får du spela. Så, herregud. Men... vad jobbigt det måste vara för dem nu. Ja, det är nog lite crunch nu, minst sagt. Ja. Eller, jag visste ju att det skulle bli rush. Så här. Ja, vi pratade ju om det. Ja, precis. Jag är inte besviken på det viset av den enkla anledningen att vi har ju pratat om det här. Det är ju, man kan nästan förvänta sig det med Battlefield. Och jag kan leva med alla de här drawbacksen som nu initiellt är. Ge det ett halvår. Halvår så kanske det bara successivt blir bättre. Det är fantastiskt. Ja, så för mig som inte är en high-end spelare, det ska jag inte säga att jag är. Så jag kan en grej bra. jag är inte sådär superbra på någonting annat. Du är fantastisk medic. Ja, precis. Ja. Jag förstår ju de som är de riktiga killers i det här spelet. Att det finns. Och vissa vapen till exempel. Assault rifles. Helt broken. Alldeles för mycket bloom. Just det. Du liksom, du sätter... Ja, det är bara... Så nu använder vi ju... De allra flesta använder en submachine gun på range. Det är ju liksom en närstridsvapen, men den har mindre bloom, så därför alla använder alla den. Just det. Så det är alltså spridningen på kulor, kan ja, man säga. Ja, precis. Så att det är svårt att ligga på avstånd och skjuta någon. Du kan liksom sikta rakt på, men det är för stor spridning liksom. Ja. Så att det här är också såna här grejer som de det finns ju en lista på grejer som de tittar på. Alla de grejerna som folk pratar om är exakt det de ska åtgärda. Så att de lyssnar, de ser, de är med liksom. Och jag hoppas och tror faktiskt till och med att i varje fall de åtgärderna som vi tittar på här kanske eventuellt kommer gå fortare eller snabbare den här gången om
i jämförelse med i varje fall Battlefield 5, för det tog det ju evigheter för vissa grejer att bli fixade. Men vi är ju inne i en tidsperiod nu då dels ser vi många releaser som blir så här. Mm. De är fullständigt trasiga. Mm. Vi kan nämna ett som jag brukar nämna jämt, men jag ska inte nämna det. Men ja, vi kan ju ta GTA Trilogy. Ja. Den har ju varit trasig. Ja. Och det ber som ursäkt. Mm. Förlåt, det var inte meningen. Nej. EA har varit med om det här förr. Ja. Anthem till exempel. Ja. Det händer gång på gång, men jag tror att nu är vi inne i en period då folk verkligen, det är nästan som att det blir en trend att gå ner och rösta ner. Ja. Att det blir verkligen, nu ska vi gå, jag är inte en spelare, men jag ska gå och rösta ner det här. Eller du vet, bara trots att de tycker det är bra så är det ett grupptryck som gör att nu ska det röstas ner. Mm. Det kan få oförtjänt mycket tummar ner. Ja, det blir liksom en trend att det går in och bara tummar ner. Och Steam är ju bryktad för det här. Där är det ju liksom så lite fort toxic. Fort det är någonting som inte är bra till en början, så är det ju bara tummar ner och jag ska ha pengar tillbaka, bla bla bla. Så att det, visst, det finns ju sådana grejer på plats på Steam bara för att man ska kunna göra det. Ja. Det är visst, folk får göra det. Men det är inget verktyg för att straffa någon. Nej, och ja, precis. Och jag tycker väl inte att, alltså, om man ska gå in som en casual-spelare som jag, visst, jag kan pumpa in många timmar, men jag sitter ju inte där och liksom försöker göra min time-to-kill-grej upp. Liksom. Du vill inte göra någon karriär av det? Nej, utan jag tycker ju bara det är kul att sitta med polarna och spela, och sen är det bra med det. Mm. Så för en casual-spelare så tror jag att det här kan funka. Mm. Så. Som en time-sync lite. Mm. Bara gå in och köra en match. Alltså. Det är bra med det. Men inte för dem som är vana vid ett riktigt, riktigt superspel. Det finns en lång lista på saker och ting som ska fixas. Det här är bara en liten tidbit av de grejerna som jag har upplevt vara de mest frustrerande grejerna. Och det är ju givetvis krascher. Jag hade två kompisar igår som spelade det här. Mm. Som bara, jag fick installera om spelet 4 gånger på en dag. Mm. På PC. Och jag menar, det är helt oacceptabelt. Jag har inte haft den upplevelsen. Nej. Men det är väl mycket det att folk tycker att det är skamligt att EA tar fullt pris för ett spel i det här skicket. Mm. När de borde kanske då, om det hade varit free to play, hade det varit liksom accepterat mer då? Då hade det känts mer accepterat. Nej, du hade ju ingen... Det hade inte varit någon snack alls att det saknar vissa grejer. Nej, kanske. Jag vet faktiskt inte. Nej. Jag menar, det finns ju en del i spelet som heter Hazard Zone då, som liknar Call of Duty Warzone. Mm. Liknar lite sådär. Nu har inte jag spelat Warzone i någon utsträckning sådär, men jag har tittat en del på det. Du ska i varje fall hämta en grej och så ska du extrakta den grejen som du hittar med ditt team, och den som vinner då, eller den som får extrakta mest eller döda mest, exakt hur det är vågar inte svara på, hur jag spelat det en gång. Ja. Så är det en liknande som Warzone då. Och det är ju gratis Warzone. Mm. Och det fick ju extremt mycket flack också i början. Nu är det väl, det är fortfarande folk som klagar på det. Ja. Sådär. Så att jag vet inte, det är väl likadant med Fortnite. Också jättemycket som klagas på. Så jag vet inte om det spelar så stor roll, så länge det är ett bra spel. Men jag menar, idag har du ju många spel som är just gratis. Warzone och Fortnite. Fortnite är väl gratis? Ja. Ja. Då blir liksom frågan egentligen, varför ska man då, som du har Gold Edition, det kostar typ 1200 spänn eller vad är det? Ja, 1000. Ja, 1000 spänn. Mm. Varför ska man lägga 1000 spänn på det här? När liksom man kan få någonting som är minst lika bra, om inte bättre, för en gratis peng. Mm. Det är inte Battlefield. Nej. Nej, det är inte det. Och Battlefield är en unik flavor. Och du får det bara på ett ställe, och det är på i Battlefield. Mm. Det finns inget annat spel som liknar de där spelen, eller som jag tycker. Mm. Så. All Out Warfare. Alltså full kaos. Riktigt krig. Du får inte den flavor någon annanstans. Du gillar det här? Ja, jag tycker ju det är skoj. Jag kom ju in med den
med den vetskapen, eller vetskapen, det är svårt att säga, men jag visste du var ju lite förberedd, och det tror jag vi alla var. Det sköts upp och vi tänkte så här, ja, vi får se när releasen går. Vi var ju inte så här, åh vad laddade vi är, det här kommer bli det bästa som har hänt. Precis. Nu har vi haft femman och kört och strötta på den, och nu kommer det bli helt, allt kommer bli ett paradis. Nej. Det var ingen som var där av oss. Och sen hade det faktum att de faktiskt sköt upp det, för det skulle väl komma den 22 oktober först. Mm. Och jag bara tänker mig, tänk om de hade släppt det den 22 oktober. Ja. Herregud. Det hade ju varit... Ja, det hade varit oåterkalligt. Yo, asshole! This motherfucker's dead! Tänk om de hade släppt det 22 januari då. Ja, eller mars. Mm. Det är jättesvårt. Vi är en väldigt speciell tid nu jämfört med för 10 år sedan. Ja. Och det kanske är så att spelarna har utvecklats mer än vad många företag har gjort. Mm. Företagen har inte varit beredda på att reaktionen ska bli så här. Nej. För har det varit buggar förut? Vi har sett buggfulla releaser där folk har, okej. Men nu börjar folk reagera på ett visst sätt, och det syns ju, och då lyfts det. Och då... Industrin är ju helt annan. Ja. Och för 15 år sedan så hade vi liksom inte social media. Precis, och jag tänker ju också så här att det här är ju jättebra att användarna visar sitt missnöje, för då måste de agera. Ja. Jag är ju väldigt stolt över DICE, och jag tror att vad jag har sett här så ser det ju ut som ett väldigt fint spel. Ja, det är det ju. Och så att har du en high-end dator och tycker om casual mördarspel. Ja. Så är det... Det är kul. Ja. Det är roligt med dina vänner. Thomas har ju spelat på dator. Ja. Hur är det med konsolversionerna? Vad har vi hört där? Battlefield 2042 is running into some issues on Xbox Series X with players reporting that the game completely crashes their console in some scenarios. Detta är 7 dagar sedan. Mm. Buggar som resetar din hårdvara. Mm. Eller som liksom game breaking bugs. Mm. Det är ju sånt de tar tag i först. Mm. Vi har ju tyvärr inte testat det på konsol, så vi kan inte liksom säga där. Men de jobbar hårt på buggarna. Ja. Det är ju liksom, det är jätteviktigt där. I summan av kardemumman så hade nog behövt ett halvår till. Ja. Jag tror det. Jag kommer fortsätta spela. Jag tycker det är jätteskoj. Om ett halvår, vad kommer vi vara då? Har vi ett välfungerande spel då som är populärt? Ja, så man gillar det konceptet som de har kommit fram till den här gången. Mm. Med 128 spelare samtidigt. Sen behöver man givetvis inte köra det. Kanske det kommer någonting i Portal där de bara narrow it down till 64 och har en jättestor bana. Mm. Det finns ju oändliga resurser där på Portal som man kan utnyttja. Finns det någon trend där som tar fart, du vet? Oh, vi måste gå in och spela den här Portal-banan, precis som CS eller Quake eller... Vi måste gå in och testa Among Us-varianten. Någon av dem här ute är förrädaren. Någon av dem som skjuter på mig. Ja, precis. Eller hur? Ja. Nej, men när folk testar det här och som du säger trendar, när de kommer på det här ett roligt sätt att spela, då finns ju risken att... Ja, då finns det ju åtgärder de kanske kan gravitera till. Ja. Så att, ja, jag menar, det är svårt att säga, men jag tror att ge dem ett halvår så kommer det här vara ännu bättre. Ja. För mig. Det tror jag också. Ja. Så att, ja, bli inte för ledsna, för att det här spelet kommer säkerligen att ha en del som händer närmsta tiden. Det kommer hända en massvis med grejer med det här spelet. Så det kan ju bara bli bättre. Men jag tror, så här, jag har inte spelat det, men jag tror är man casual-spelare så har man en behållning att spela det här. Mm. Är man en die-hard-fan, ja, då kan man vänta ett halvår eller ett år. Lite så. Ja. Absolut. Ja. Ja då. Det var nog allt. Det var allt, ja. Ja. Ha det bra nu. Till nästa gång vi ses. Ja då. Ha det bra. Hej. Hej.